Är det här objektiva journalister som bara gör sitt jobb? Eller låter de sina politiska värderingar styra vad det är de rapporterar? Det där såg ju gemytigt ut, minsann. Men vad tycker ni om det här? Gemensamt för de här inslagen vi såg nyss, det är dels att det bara var sjuklöver politiker och dels att media inte valde att göra drev av dem några dagar innan riksdagsval. Och till dig, Matilda, på Nyhet 24, ska du se här att jag har bytt till en moderiktig t-shirt och klappar en katt här. Du kanske noterade under klippet att vi hade glad och lättsam musik. Det är givetvis för att du önskar få de här hemska mardrömmarna du fick på mitt förra klipp. Så sov riktigt gott nu.